Tjena allihopa och välkomna till ännu en viktfilm. Ni vet, jag sa ju det igår, vi ska ta den lättaste klubban från varje leverantör. Ta av blad, skruvar, all den här plasten, grepplinda, knopp. Och så väga råskaften från varje leverantörs lättaste klubba. För att se vem som har det lättaste skaftet. Nu kör vi! Och när vi kör, då hinner ju bära det ju att jag måste ta av allting på alla klubbor. Så vi gör så här att vi... Så kommer jag tillbaka. Så, kamrater, jag är tillbaka. Eller, så ska jag göra. Nu är vi tillbaka. Lite olika knoppar. Ser ganska olika ut faktiskt, knopparna. Vi kan göra en liten inzoomning så ni får se hur det ser ut. Jag gjorde faktiskt så här, att jag sågade av XL-klubban. Så att nu är den också 96 cm, den var ju 98 igår. Och jag tror vi gör så att vi börjar med XL-klubban. Jag är väldigt, väldigt spänd själv, för jag har, det så här har jag aldrig gjort det. Jag har inte tjuvvägt eller någonting, jag satte mig här nu och nu kör vi. XL-klubban tror jag vägde 210 gram igår. Jo, 210 gram. Det är den enda jag inte har skrivit upp. Nya vikten på XLs skaft väger nu 95 gram. Säger ju ingenting i nuläget. Men den gick ner från 210 till 95. Näst tyngst, det var faktiskt Zone Airlight. Och den väger nu då 96 cm. Den väger också 95 gram. Så, XL Gravity Zone Airlight, lättaste Zone Airlighten, 95 gram var. Sen går vi ner ett par gram till där, Salmingen. Den vägde 200 gram, det lättaste skaftet. Det väger idag... Hoppla, 90 gram. Bra, Salming. Här kan jag för övrigt också säga att det var den klart svåraste klubban att ta av allting på, för de har ju en grepplinda här som är ruggigt svår att ta av. Carbskin, Unihawk, det är de som själva som hävdar att de inte tänker någonting på vikten egentligen när de sätter ihop sina klubbor, utan där är det stylish. Jagar inte gram, men de hävdar att de har ett vansinnigt lätt skaft, så vi ska se vad vi landar på i totalvikt här. Carbskinen väger 88 gram. Världens just nu lättaste skaft, Unihawk Carbskin. Och sen tar vi klubban som blev tvåa igår, Hyperlight ifrån Oxdog. Jag tycker det känns som att både Oxdog och Fatpipe är de som har jagat gram allra mest. Så nu får vi se vad de väger, helt nerstrippade. Då väger, då väger Hyperlight 87 gram. Ett gram lättare än Carbskinen, så den är... Hyperlight är alltså lättare än vad Carbskin är, men skillnaden är inte så stor när det bara är skaft. Ska vi se, Fatpipe. Ni har världens lättaste innebandyklubba, har ni också världens lättaste skaft? Fatpipes skaft väger 85 gram. 85 gram, gratulerar Fatpipe. Fatpipe Rå med 29 flex är världens lättaste skaft. Visst, nu blir man ju helt sjukt nyfiken på vad den väger i 27 flex. Ja, vi kollar det. Vi strippar en 27 flex här också, så får ni det alldeles strax. Okej, hörni, jag gick bort och skalade ett 27 flex rå skaft också. Jag tycker det är intressant att veta vad världens lättaste skaft väger även i 27 flex. Så vi gör väl inte krångligare så än att vi bara väger det. Och kommer då fram till att det väger 87 gram, precis samma som Hyperlight-skaftet gör med 27 flex. Ja, hörni, det var det. Nu vet vi vad de väger, skaften. Det var väldigt mycket jämnare när man tog av allting. Det kan ju vara intressant att veta. Jag menar, vill man ha en carbskin och så är man orolig för att nej, det blir nog för tungt. Det blir det inte. Säkert inte om man kan fuska lite på grepplindan, man kan ha en liten... bara ha en skruv eller ja, ni vet, så här som alla gör för att det ska bli så lätt som möjligt. Just det!
extra bonusmaterial. Nya PVR-bladet i PP Boost väger 76 gram. Så att det är inte världens lättaste blad. Men det känns vansinnigt vridstyrt. Hörrni, de här skaften som jag har liggande här nu. Alla de här skalade skaften. Jag tänker att kommentera gärna under mig här, antingen på YouTube eller Facebook, en motivering till varför just du ska få ett av de här skaften. För jag tänker att jag ger bort allihop. Men bara jag får en bra motivering och på alla skaft liksom, eller på det skaftet du helst vill ha, så skänker jag bort det. Fraktfritt. Men jag behöver en bra kommentar, en bra motivering, och sen så får jag väl svara på något sätt där, så att ni får reda på att ni har vunnit. Det var allt för idag. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses igen i en annan film.